Hej och välkomna till en ny SpoilerCast från oss på Spelsnack. Jag heter Jimmy och idag har jag med mig Emma. Alltid. Alltid. Och så vidare. Och så vidare. Etcetera. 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 Och idag ska vi prata om ett spel som inte är från Telltale. Nej. Lite. Kan man tänka sig? Lite? Lite? Lite. Ja, influencer ändå. Influencer? Alltså, Okej. Okay, okay. det, men... det är ett. Mm. Det är ett spel. Som är telltailigt. Ja, <laughs> exakt. Det är en egen genre nu för tiden. Ja, telltale. <laughs> vad är det för genre? telltale? <laughs> <laughs> jo, ja, men typ. Man kan väl säga det nu för tiden. Ja, Alla ja. förstår ju vad man menar. Liksom. Jo, ja. jo, ja. Det, det stämmer. Uh, tror... Vi ska prata om uh, Life is Strange. men. Från Don't Nod, och Det här är deras andra spel. De uh, gjorde Remember Me innan det här. Mm. Helt annorlunda spel än vad det här är. Helt annorlunda spel. Uh -huh. Det här är som sagt tejligt. men <laughs> <laughs> det är väl det antar jag. Precis, och du Emma du fick ju så här sneak sneakpeaka och spela det här långt innan alla andra fick. Ja, det var väldigt svårt att vara tyst där när alla började peppa för det här. Och jag ja, ville bara, liksom nej, bara... Nej, du suger! Äh, du suger! <laughs> Köp <nej>. inte! Då, Eller hur? Stopp! Nej, men det var väldigt svårt för jag ville berätta så himla mycket. Eh, mm. och sådär. Men eh, nu vet ju alla, eh, nu har det kommit ut. För det kom ut i... När kom det ut? I fredags. I fredags. Och det här spelas in på en tisdag. På en tisdag. På en tisdag. <laughs> ja, det eh, ja. Så det är äntligen är ute. Mm, äntligen. Ja, jag hade också väldigt så här, jag hade för höga förhoppningar på det här spelet faktiskt. Har du haft det länge, eller kom de liksom så mm, nej alltså, det blev ju, alltså, nu redan när de utannonserade. För jag gillade Remember Me, faktiskt. Jag, jag tycker om det de gjorde med det spelet. Det var inte perfekt, men liksom var inte dåligt. Mm. Eh, och, och just eh, hur de... Ja, men hur de hanterade karaktären i, i Remember Me också. Liksom, och grejer. Och nu ska de liksom gå ut och bara göra ett -spel. Så att det, det, Jag såg väldigt mycket fram emot det. Mm. Helt enkelt. Och, ja, jag kan inte säga att det helt och hållet upp till mina förväntningar. Men, inte? Bara... Nej. Men Nej. Måste, Nu måste vi klargöra först. Vad hade du förväntat dig? Nej men... Alltså Just det här, om man nu ska ta den här Telltale-spelen. Liksom, hur de berättar sin historia och sådana grejer. och Det är ofta väldigt spännande. Jag känner liksom lite att... Jag känner väl lite att det här Life is Strange, när det utspelar sig i den här high school-miljön. Det hamnar lite för mycket i, i sådana här vanliga high school films -klisché. Det känns som liksom att de satt och tittade, plugg, hårdpluggade in Hollywood-high school-filmer och sen så gjorde de karaktärer utav dem, många gånger. Mm. Men det är också första episoden och det känns som att det kanske liksom att förmodligen så kommer att ja, men den karaktär jag såg här, bara, ja, men hon funkar så, kommer förmodligen, det kommer förmodligen finnas en, en annan anledning till personens agerande och lite sådana här grejer. Så att det är inte så svart och vitt som det ser ut i början, men liksom, det är ändå lite tråkigt att det, ja, men där har vi liksom sportfånarna och de beter sig här med de populära och så är det någon hemlig klubb jag där. Tycker... Och, ja. ja, jo förvisso, men jag tänker mig att på något sätt jag hade ju inga förväntningar överhuvudtaget nästan, skulle jag vilja säga. Jag, har, mm. jag såg väl liksom reveal trailen liksom. Men det var inget som jag bara ”Åh oh, gud, det här räknar vi ner dagarna. Det här sätter vi en countdown i app på en app”. Liksom. <laughs> eh, men, men jag blev ändå alltså, positivt överraskad. Jag kan dock förstå det du pratar om. Eh, jag vet också att, nu minns inte jag vem det var som hade skrivit det här, eh, men jag tror att det var Polygon kan det ha varit. Mm. Eh, som En skribent där som tyckte att det kändes att karaktärerna, eller de kvinnliga karaktärerna, var skrivna av män. Mm. Eh, liksom att man på något sätt känner att det är en man som har liksom format den här, eller de här kvinnli de kvinnliga karaktärerna. att de, Jag vet inte om de skulle haft någon slags Alltså att män har en slags bild av hur kvinnor är och typ mm. det är på det sättet. Men ja, jag känner inte det riktigt. Nej, alltså... Nej, där, kan jag, där tror jag inte att jag kan liksom hålla riktigt med henne heller. Liksom att, åh. Alltså för mig kändes det bara som att det här har gjorts så många gånger. Liksom. Alltså, mm. Du har liksom ah, men den här personen som är den populäraste tjejen i klassen. Liksom, och hon är duktig på det här och det här och hon är elak. Liksom. Men egentligen så är hon egentligen inte elak elak. Utan det finns ju mm. någonting bakom det här. Ja, det är typ det här att ja, men hon står på toppen men det finns eh, flera tjejer under henne som gärna skulle ta hennes plats och stäba henne i ryggen så fort det går. Liksom. Ja. ja, men ja. absolut. Alltså det, man känner ju ja, här klassiska high school, mm. Alltså som du säger, de här filmerna. Liksom. Ja, men Det är som om någon har typ, ja, men typ tittat på Glee och mm, <laughs> Mean Girls. Det ska ju vara du och... som har tittat på Glee. No. Ja. Ja, men det är liksom samma grejer egentligen. Ja, jo, jo, jo. Men, ja, ja, men absolut, det håller jag med om. Men, eh, men att, jag tänker mig också, nu vet inte jag vad som händer i framtiden, liksom, men att det ändå... De kanske börjar här. De kanske börjar i någonting som vi tycker liksom att ah, men det här har vi sett förut mm. och sen så liksom gör någonting utifrån det som vi kanske inte är vana att se. Alltså, vi ja, kanske inte får det där slutet som, som vi alltid får i high school, eller som vi får i Clueless. Till exempel. Ja men <laughs> precis, alltså, det är också mm. något jag tänkt på, att det, det här är något som måste utveckla sig liksom, i flera episoder. Mm. Det är bara det att, men samtidigt är en det en episodens första intrycket de liksom ska få in, Och så är det liksom bara så att ja, men det här har liksom sett förut. Liksom. Mm. Du har... Ja, precis. Um, men en av de stora grejerna i det här spelet är ju det att man kan spåra tillbaka tiden. Ja. Att det, är, det är någon sån här superpower man får mm. uh, av någon anledning. Och liksom... Uh, och det där kändes ju verkligen som att de drar till spets i Ganska tidigt i spelet när man får se en uh, annan tjej bli skjuten på toaletten. Precis. Uh, vilket senare visar sig vara din liksom, bästa vän som du hade när du bodde i den här stan förut. Som man inte känner igen från början. Nej, precis. Mm. Uh, så... Uh. Det här kändes ju verkligen som också liksom att, ja men du vet. Precis som så här på ett telltale-sätt då, så ska man liksom dra på det på en gång. du vet liksom, no no Någon blir skjuten på en gång. Och sen liksom. Är det telltale-igt att göra så? Ja men, det, ja men det känns liksom, du vet. Ja, Telltale liksom, de ger dig gärna ett slag i magen på ett oväntat sätt, du vet. Mm. Uh, ja, men till exempel om vi tar börja på Walking Dead säsong 2. Mm. Till exempel. och hur ja, ja. Först, först ser det ganska glatt ut och sen så vänds det är ju direkt liksom på sin spets. Mm. Och Här var det liksom att du går in på toaletten, och så drar hon fram ett vapen och så skjuter han henne i magen. Liksom. Mm. Uh, så. Men jag känner inte det där. Alltså det finns ju någonting mörkt liksom, i Life is Strange, bakom allting. Men jag mm. känner inte samma fruktansvärda nedvärderande, alltså du vet den känslan av bara grått. Det känner nej, inte jag nej. i Life is Strange. Nej, det finns ändå hopp. Liksom, Precis. Jag håller, jag håller helt klart med. Det här Jag tycker absolut inte att det känns som att åh, men det här spelet är bara hemskt. För liksom, men men det, kändes som en liksom, det kändes som att de ville hucka dig ganska tidigt och liksom ”wow, vad hände här?”. Liksom. Mm. Eller något ja, som. men då kan vi ju börja prata om, på tal om från början, första scenen. Mm. Det är jag ju när du står i norkan där där. Ja, jag vet. Jag tyckte det började lite konstigt. Du vet. Ja. Jag känner det var så här lustig del att ta liksom ett intro så bara det regna <laughs> och var mörkt. Så springer man ut där jag som var någon stor orkan där. och, liksom. mm. och Så bara jaha, ha, liksom. Ja, jag vart jätteförvånad när jag spelade. Jag spelade ju det eh, på det här eventet som Donald och Square Enix hade. Eh, mm. och jag, vi, det var jag och några till som satt och spelade och jag tror alla vi tittade lite på varandra när vi precis hade liksom upplevt den scenen och tänkte, men gud, vad är det här? Liksom, vi hade hört liksom att det skulle vara <laughs> utspela sig i high school och här står vi liksom och leker avatar. Typ. Ja. Äh, men ja, jag, för, jag förstår ju varför de har med det, för det, det kommer väl väl till, till sen också, men att det kopplas ihop liksom, med ja. det som händer i slutet. Ja, äh, men ja, det är också verkligen så här, bara, men gud. Men där märker man också ganska på en gång att det är mer än bara high school det handlar om här. Ah, ja, precis. Det blir liksom en... Och jag vet inte riktigt om jag är förtjust i det heller. <laughs> liksom att det, a, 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 att det vi fick se på slutet, jag bara så, jaha. Liksom, Men jag antar, att inte. jag antar att det inte är så himla straight forward som det verkar. Jag tror att det kommer vara... Nej, det är det inte. Kanske. Nej, precis. Jag, jag ser Shit, nu börjar Hundarna uh, <laughs> jag ser det som att det är, någon, det är säkert någon mer eller mindre metafor. eller någonting. Mm. Um, Precis. Men vad tycker du om att mm. hoppa tillbaka i tid och sådär när du har gjort val och sådana grejer? Vad tycker du om det? Ja, alltså <laughs> Hunden vill vara med. Ja. Um, alltså, Jag måste väl säga att vi kanske måste sluta jämföra med tält. Jag vet inte. Det ja. känns som att vi måste nästan göra det, för det här ja. känns Alltså Nog för att, när jag intervjuade John Maxim att han sa liksom att, ja, men, vi kollade på vad de gjorde, men vi utvecklade vår egna grej av det. Ja. Liksom. Um, så de har liksom jag tror, jag tror inte man jag vill nog inte jämföra dem på det sättet ändå. Nej. Kanske. Um, men ja, det, de tog ju det konceptet från Remember Me, uh, som man hade med Memory Remix. Ja, det precis. för Där kunde man uh, en del av... Typ storyn i Remember Me också, så gick du in i någons annans minne, och så mm. försökte du manipulera minnet för att få fram Precis. Eh, ja, men det resultat du ville ha, till exempel. Exakt. Eh. Och där har de ju hämtat galet mycket inspiration. Det är, det är ju faktiskt själva grund, grundbulten i det här, att, hon, att Max då, kan spola tillbaka tiden. Det kommer därifrån. Mm. Eftersom att, som Jean Maxim sa att det är, det, vi fick så bra respons av fansen, mm. eh, från just det inslaget i Remember Me. Så att de, de valde liksom att ta det därifrån och undrade, hur ska vi, var ska vi placera det här nu? Liksom. Mm. Och Då valde de liksom att placera det på det här sättet. Då. Mm. Jag tycker det funkar. Jag tycker det ger en ny dimension som inte jag är van vid i, i alla fall. Ja. Faktiskt. Ja. Jag känner väl bara att liksom när jag väljer någonting så är det nästan så att jag vill inte känna liksom att jag kan gå tillbaka och ändra på det riktigt. Men uh. samtidigt, uh, det där med att man kan gå tillbaka och ändra. Uh -huh. alltså, jag, jag försöker förklara det som jag och Maxim sa till mig, det är så himla svårt. Men just att ett beslut som du tar i Life is Strange har olika liksom... Uh, var, nu tappar jag orden. Um, har olika liksom påverkningslängder. Så när du tar, liksom, okej jag har en kopp te här framför mig till exempel. Om jag väljer att ta en klunk av teet nu, då är det faktum, då gör jag det. liksom. Eller så gör jag det inte. Men då vet jag ju bara, det är ju jättekort påverkningslängd. Antingen så får jag te so, i mig, eller så får jag inte te i mig. så att säga. Men om jag till exempel om en timme känner att Ja, oh, nej, jag skulle inte ha druckit det där teet. Det var liksom, det var inte, det var inte bra längre. Eller det var kallt väckligt, liksom Nu mår jag dåligt, typ, eller någonting. Då är det en annan påverkningslängd som hände av att jag drack teet. Men om ja. jag inte dricker teet, då kanske jag om en timme istället säger, gud vad gott det skulle vara med te. Nu måste jag göra en ny kopp. Ja. Och sen så finns det ännu längre bort, kan det vara. Nu vet inte jag hur jag ska koppla det här med te riktigt. Men det kan vara till exempel att, okej, okay, jag drack den här koppen och sen så tar jag en till kopp som det andra påverkningslängden var, då kanske mitt te tar slut. Och då kan inte jag ta en till kopp. Mm. Förstår du? Mm, ja, Eller om precis. jag inte tar te nu och inte tar te sen heller, då kanske jag liksom blir trött och går och lägger mig på en gång. Alltså att det är så olika påverkningslängder. Och jag tror att just nu så kan vi bara se till den andra, max till den andra. Liksom. Ja. Eftersom de här påverkningslängderna kommer vara genom alla episoder. Det ska ju bli jätteintressant att se vad, om de om riktigt små grejerna liksom avgjorde mm. större saker. För ibland, Speciellt när man pratar med folk så kände jag liksom sällan att men jag vill inte gå tillbaka och typ ändra egentligen. För att, mm. Du vet, jag gjorde ett val. Mm. Och då liksom, då, då, det, det är bara så som jag spelar liksom. Mm. Men det fanns några intressanta grejer där. Men jag tänkte där redan i början, du vet med han här Nathan Prescott. För just nu så ser han ju typ som var vara spelets nästan skurk. Liksom, mm. På ett sätt. Du vet han, mm. han sköt Chloe i början och det förhindrar man. Mm. Och sen i slu närmare slutet av spelet så fick vi också veta att han har försökt på sig någon så här sorts av övergrepp på henne. På Chloe? Ja. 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 Och det var därför då han var sur. För, för att det finns en annan person som heter Kate i spelet. Mm. Som verkar vara väldigt utsatt och mobbad av folk. Liksom, och Hon verkar må väldigt, väldigt dåligt. Mm. Och Någonstans fick man ju veta på att det fanns någon video på henne. Mm. Om man hittar någon lapp eller någonting sånt. Mm. Och Då tänker jag på om han har gjort det mot henne också. Det kan det vara. Det för, för, kan det tänkte, vara. Ja, för det tänkte jag på. Det var shit, liksom. att typ... Eh, att hon, verkar, hon är så himla tyst och det verkar finnas, jag tror, om det var någon lapp på någon anslagstavla. Det, liksom, ja, det var typ någon så här, typ, en naken video på henne. Och Jag tänkte, mm. liksom, bara, oj, så här, hon verkar liksom inte se ut att vara den personen som ska göra... Alltså, något har ju hänt i alla fall. N något har ju kommit ut som inte ska komma ut. Och Sen, så, och sen när Chloe berättar det här om Nathan i slutet, vad han gjorde mot henne, så börjar liksom säga då har han säkert gjort så mot Kate också. Mm. Så det, det tyckte jag var liksom en intressant grej, för där lägger de ju en spinn på karaktären också. Det finns liksom något, alltså, Det kanske inte var så uppenbart från början, men man liksom kan lägga ihop olika grejer. Mm, ja, men absolut. Jag håller med. Och Det är så himla den, Det har liksom inte jag reflekterat över med mm. lappen där, som du har. Det är det mm. som är så roligt med just den här episoden, eller Life is Strange. Att De som jag pratar med, som har spelat det, alla liksom tolkar olika saker lite olika. Typ. Mm. Eller, och, Folk har sett olika saker, eftersom det finns ganska mycket att se i det här spelet. Alltså, det finns mycket att titta på. Det finns mm. mycket liksom att, att vända upp och ner på. Lite liksom. vad som helst. Och om du missar en sån grej, då kan du missa liksom en sån här clue, då, så att säga. Eh, men du tar dig liksom fortfarande vidare i spelet. Så. Eh, Nej, men en, en, en som jag, när du nämnde så här Nathan där som skurkt kanske. Ja. Eh, jag tänker ju direkt på Chloes stivpappa. Ja Han är också väldigt utmålad som en skurk kan man säga. Det fick vi ju uppleva där i, i Chloes rum till exempel. Ja. Och så vidare. Och lika när han pratar med Rick Kate, eller hur? Ja, mm. ja precis. Han är precis. jättedum mot henne. Ja, exakt. Han, han ger sig på henne där. Och, Hittade du filerna i deras hem? Alltså hittade du mappen på Kate? Ja. Ja, precis. Det gjorde jag. Eh, och då börjar man också undra varf, varför det? Varför liksom spionerar han på henne? Mm. Eh, och då börjar För, för att Vi kunde hitta vissa grejer du vet... för hans... Eller ja, Chloes mamma då och sen han. Mm. Eh, visst han Daniel? Va? Ja, jag tror det. Och För då var ju liksom... Eh, Huvudkaraktären själv liksom reflekterar liksom över att liksom, ja, man kanske inte är en så dålig liksom person egentligen. För att han liksom, Chloes mamma verkar ju tycka om honom. Mm. Och då börjar jag liksom fundera, så, när han liksom vill uppsätta upp sådana här kameror i skolan ja. och sådana grejer. Liksom, att det är, är han på något mm. sätt liksom överbeskyddande mot Chloe? Alltså jag, jag fick ju uppfattningen, när jag spelade det, då ja. var det verkligen så här Okej, okay, här har vi en kille som jag skulle vilja uppleva zombieapokalypsen med. För han är ju typ redo för apokalyps. Han har ah. ju typ övervakningskameror överallt för att hålla koll. Han har ah. ett helt, fullt matförråd i, i garaget. Ja. Han har liksom allt. Han har vapen, han har kort hår. Zombiesarna kan inte dra han i håret. Han har liksom full koll på allt. Liksom. Ah. Det, det var det, liksom det första jag tänkte om honom. Sen så att han liksom inte, jag vet ju, vi vet ju fortfarande inte. Han kan göra ha jättebra good intentions. Men ja. han kan också ha bad intentions. Um. Men det kan också göra med att han har varit med i armén också. Så att han Precis. är förmodligen liksom helt skruvad efter det. Och det kan ju också spela in i grejerna. Mm. Och att han, om han har liksom varit med om riktiga så här, du vet, dåliga saker, då blir det att han blir överbeskyddande. Ja, absolut. För jag undrar liksom, om han varit så där från alltså har, han, har Chloe tyckt illa om honom från början och då liksom, har han varit dum från början? Liksom? Ja, för hon visste ju inte ens om att det fanns övervakningskameror i hennes hus. Nej, men precis. Så att han verkar ju vara riktigt så här, Han verkar mm. ju ha kontrollbehov. Mm, verkligen. Eh, och då är ju frågan liksom det om han gör det på ett överbeskyddande sätt eller inte. Mm. Men då jag vad varför han liksom filerna på Kate. Då Då tänkte jag först, tänk om han här pedofil eller någonting. Mm. Man undrar ju. Uh, men, undrar, men det kan ju också hända liksom. Om man nu hittar fil, bilderna på Kate. Om han liksom undersöker då de här påstådda våldtäkterna eller någonting sånt. då. Mm. Och Om det är liksom vad Nathan håller på med. Man vet ju inte. men Det ser, det ser ju inte bra ut nu liksom vad han är. för han, han, han beter sig jävligt svinigt. Men jag ska ju inte... Alltså jag, tror ju inte att det är, alltså jag tror inte att de har planerat så att det ska vara svart och vitt. Liksom. Nej absolut inte. Absolut inte. Det, det var de ganska tydliga med också. Att man utvecklar, alla karaktärer utvecklas liksom. På det sättet. Jo men det lär de göra. Mm. Och sen lär ju säkert flera karaktärer så knappt tog någon plats alls som man typ bara hejar på dig kanske får någon större roll mm. i det hela också sen. Absolut. Hint inte. Mm. <laughs> <laughs> men jag tänkte på det här med med kar alltså själva karaktärerna, för vi spelar ju som Max. Mm. Eh, liksom, vad, vad tyckte du om henne? Alltså som... Hur, hur liksom kände du? Det är du? så himla svårt. Hon verkar ju vara så himla väldigt så här, ja, men, tystlåten, du vet tar inte mycket för sig på det sättet. Men samtidigt har hon väldigt så starka åsikter om alla andra. Och Hon är väldigt, alltså, för att vara Ändå, alltså många, även du då, framställer henne väldigt så här som tystlåten ja. som drar sig tillbaka och lite såhär. Men ändå så går hon runt ganska modigt och pratar med alla. Tänkte ja, jag på. Precis. För att, jag menar, det är ju många, jag, jag tror till och med själv de vill liksom framställa henne lite som... Alltså nu, nu tar jag från mitt huvud bara. Men ja. liksom som lite rädd, försiktig, liksom, som kanske utvecklas till att bli mer social kanske. Läste mm, men men, du hennes dagbok? Mm, jag mm. gjorde jag. Absolut. Och där var det ju så att hon tyckte inte alls om skolan. Liksom Nej. på det sättet att hon tyckte inte om någon. För det, det regerar också på för du liksom, gick ju och pratade med alla bara, hej hej. Men var inte det den förra skolan? Som hon flyttade tillbaka? Det var därför hon kom tillbaka. Nej, för, för om hon kom... kom för inte hon, hon flyttade ju tillbaka till... Ja, precis, men hon, hon fick ju... Hon fick Eller jag har ju, det. Hon fick ett stipendium för, att, det, för att att ett, Hon fick köra ett år på den här skolan. Då, Blackwall Academy eller vad det heter. Just det, Blackwall. Eh, Blackwall. <laughs> Blackwall Om det var Blackwall. Det kanske. Är han en dvärg, i mig? nej. Oh, nej. <laughs> <laughs> eh, och, eh, så hon går, ju ett, hon går ju det här året på skolan på stipendium. Dagboksanteckningar började någon gång i augusti. Mm, just och det, var man får... typ, och hon var typ glad över att få komma in på skolan. Och Sen så kom hon till skolan mm. och sen första dagen var inte speciellt bra. Nej. Liksom det var blandat och sen så typ ja. ja men hon ville typ inte vara med på tävling och vad det nu var. Och sen var hon den där Victoria och deras Vortex Club var inget kul. Och mm, såna där det. grejer. Ja, för att dagboken. Jag vet inte om alla som lyssnar har använt den på det sättet. För det var de också väldigt tydliga med när jag, när jag intervjuade dem. Att liksom, de ville ge en, en, en helhetsupplevelse. Inte bara liksom Alltså Man ska kunna få spela lite som man vill. Om man vill liksom läsa lite om bakgrunden och så, där, så har du liksom som ditt så kallade kodex typ mm. i dagboken. liksom. Eh, som en journal också, samtidigt i ett. Liksom. Mm. Och Sen så har du även, så kan du bara liksom gå straight forward, göra huvudberättelsen liksom, och bara få det chup, chup, avklarat. Liksom. Mm. Eller så kan du gå omkring så här. Eh, integrera med andra, eh, prata, liksom uppleva, upptäcka. Eh, eller så kan du, liksom, som John Maxine sa, att han, att han ibland får liksom för sig att nu ska jag samla trofis hitta, hitta hemliga trofis liksom, och såna här grejer. Och, eh, det känns verkligen, när de har gjort den här dagboken, att det är liksom inte bara text, utan det är ju verkligen en dagbok med... Ja, men det är liksom... Genuint. Det ser genuint ut. Typ. Mm. Ja, men det kändes verkligen som att man fick liksom en inblick i hur hon är också. Mm. Men därför också var det så konstigt att man gick in och sa hej till allihopa. Liksom, för att hon hon verkar ja. inte tycka om någon och sen de tyckte inte om henne så mycket heller. Liksom. Det, var, nej, det, var bara att... lite, det var lite ja. weird bara. Jag, jag, jag ska aldrig våga göra det. Bara nej, fram nej, inte till men, någon som Det är inte så vi spelar heller, utan då, då går man, man går ju och trycker på allting. För Man vill ju veta allting. Mm. Uh, och det var liksom ingen som liksom riktigt blåste av henne heller. För Man gick till någon så här kille och han bara “Du borde komma till Vortex Club”. Mm. Så här, man, det var bara, helt, och man var liksom bara såhär “Jaha, okej...” okay. ja. det, ja, det har vi helt glömt bort att nämna. Vadå? Hon den här personen som är försvunnen. Ja, jag tänkte komma dit faktiskt. Ja, ja, för det, är ju, det kommer ju vara en stor grej. Jag tror att hon är en nyckelperson. <laughs> Absolut. Undrar om inte, jag undrar om inte de här typ, det här att du kan spåra tillbaka tiden och sånt, undrar om inte det liksom är... Om, om ni säger att eh, Max har fått den här eh, förmågan just för att kunna rädda henne eller någonting sånt. Mm. Ja, ja, jag tänker också att man, man ser ju inte hehehe, så mycket av henne i det här avsnittet liksom, eller episoden. Men det är ju väldigt, alltså Donut har ju liksom pratat om att det är, det är liksom, du följer två high school tjejer liksom, som, mm. som försöker hitta en för, close, försvunna liksom, ja. kompis. Och eh, jag menar för att gå ut liksom, och be, i beskrivelsen och säga så, liksom, då, då förväntar jag mig att det kommer komma mycket. Det kommer leda upp till någonting som är väldigt inkluderande med henne. Liksom. Mm. Och det kan ju hända att det är därför också Daniel sätter upp eh, kameror överallt. Liksom. Det kan det också mm. vara. Jag att, menar... att en person har försvunnit. Liksom, och han är... Precis. Att på, något, på något sätt så tror jag att han bryr sig om Chloe i alla fall. Liksom, han verkar ju vilja henne på något sätt väl ändå. Mm. Trots att liksom från liksom karaktärernas perspektiv, alltså då Chloe och, och Max, då så ser det liksom, eh, illa ut. så att säga. Mm. Men, liksom, men så är de tonåringar också. Liksom, så. Ja, nej men alltså jag, det är väldigt... Som du sa tidigare, det är inte svart på vitt och det gäller inte karaktärer heller överhuvudtaget. Liksom. Att jag tror att de är lite luriga också. De, jag tror de målar upp vissa karaktärer på ett sätt som de vill oss liksom, att de vill få oss att tro. Att de är på ett visst sätt, så vi fattar beslut utifrån det vi tror. och Sen så när vi väl tagit det beslutet så märker vi att det inte alls personen var så, kanske. Uh -huh. Jag får lite de vibbarna. Men vad, vad, vad tyckte du om Chloe liksom som karaktär? För att hon, hon är ju ändå en av de liksom centrala karaktärerna. Hon är ju av yttersta vikt. Ja men precis. Det är väl henne man, man pratar med ungefär mest i spelet. Ja i alla fall, ja, i alla fall liksom sista halvan. Andra halvan, halvan. Ja. ja precis. Nej men jag... Hon är, ju, hon är ju verkligen olik Max på så många sätt. Ja. Jag tror många kan känna igen sig i det här att liksom, liksom träffa sin kompis igen efter man har varit bort ifrån varandra. Uh. Och att det kan ha hänt någonting under den tiden man har varit ifrån varandra. Och Man vet inte om det liksom, man kommer vara lika bra vänner eller om det kommer vara annorlunda. Liksom. Mm. Speciellt nu när det är sån himla, så himla skillnad mellan de här två tjejerna. Men de ändå har liksom någonting gemensamt kvar. Det, det är också spännande att bara följa det, tycker jag. Utan alla de här extra grejerna. Liksom. Ja, um. men det verkar som att hon hade väldigt tufft mm. Liksom efter att Max åkte iväg. Och Sen verkar det som att Chloe ändrar sig mycket mer. Och jag betypsar lite... Alltså hon, hon, hon beskrev det ju verkligen som att jag hade det riktigt tufft. Men när Max välkommen tillbaka, då är det liksom några, några frågor och sen så är det bara, Let's be best buddies again. Det var verkligen, jag hade typ förväntat mig, eller jag förväntar mig lite mer av det. Kanske lite tillbaka, inte tillbaka blickar men att man ändå minns det kanske mer. Ja, man fick se, det fanns ju några kort typ Ja, just det. Äh, hemmet. Man fick se vad liksom, man har gjort. Som verkar vara väldigt bra. Men samtidigt så att det har gått fem år. Man hinner ändras väldigt mycket på fem år. Så jag kände det liksom inte ens att det kändes speciellt liksom, helt troligt att de skulle liksom, hitta till varandra på en gång. Aldrig heller liksom att, Nej, men aldrig Eller, livet, eller det liksom. ens förvänta sig att oh, men nu får jag här, träffa Chloe igen. Utan det har liksom, hänt så mycket. Ja. Det är ju det. Liksom, att Chloe är inte samma person längre. Liksom. Det borde man inte ens anta. Speciellt inte när man är i den åldern. Liksom. Nej men precis, jag tänkte komma till det. Hon flyttade när hon var och nu är de 18. Mm. Och på den tiden har man ju liksom utvecklats jätte, jättemycket. Åh, ja. Så att det kändes också så här, ja, men nå, nu ska jag träffa min Förrätta bästa vän igen. Och då liksom, men ni känner inte varandra längre. Liksom, Nej. Nej men så är det ju. Ja. Men ja, överlag så ja. Alltså, det går väl inte att inte gilla henne, men jag tyckte att hon är, hon är lite mer... Typ Jag vet inte. Hon är lite mer... Så här, ostabil kan man väl inte säga. En Max. Men alltså, jag tänker på själva karaktärsmänniskan. <laughs> liksom. <laughs> <laughs> hon, är, hon är mer... Jag vet inte riktigt vad jag har henne. Hon kan flyga åt vilket håll som helst. Typ. Ja, men jag tycker det är speciellt där i slutet, du vet, när hennes styrpappa kommer in. Mm. Och Så hittade han den där jointen. Liksom mm. uh, Och sen ja, Jag lyckades inte hitta något ställe att gömma mig på. Så jag stod ju där liksom, när han kom in. Så att, och då ah, då skyllde hon på mig på en gång, att det var min. Men gud, vi måste gå igenom våra val sen. Ja, men det, det, absolut, det ska vi göra. Men i alla fall, så hon, hon, mm. då skyllde hon på mig. Och Jag var liksom bara så såhär, va? Jag vill liksom, alltså, så, så, så sätter hon mig i en jätteknepig situation. Du tyckte inte att jag var okej okay från första början. Nej. Men redan efter att det liksom hade spelat ut sig så finns det inget sätt för mig att kommunicera till henne att jag inte tyckte att det var okej. Okay, liksom. Nej, du bara tar det typ. Ja, och det tyckte jag var lite tråkigt. För Det, hade, det ville jag liksom sätta henne på liksom on the spot på. För jag liksom, det där är ju inte schysst. Liksom. Att bara säga liksom, nej, det är min. Och sen, vad sen Ska jag säga. Ska jag Ska liksom bara vara då otrevlig och bara nej, nu ljuger du. liksom. Mm. Uh, det, det kunde jag inte heller göra. Alltså, och sen så, så här, men, Om, jag, väl, om jag, liksom, jag tar skulden för det här nu. Uh, var liksom, då måste jag kunna säga till henne liksom att det här sådär kan du liksom inte göra. Nu gjorde jag det den här gången, liksom, men jag tycker inte att det är okej. Okay. Men det kunde jag inte göra. Utan det var typ bara, ja, ja. Fine. Ja, ja, men ja. Precis. Och på tal om det där att inte kunna välja. Mm. så kände jag också att varje gång, Alltså det kunde vara det kunde vara ett stort val, eller det kunde vara ett litet val. Men varje gång den här texten kom upp i hörnet. Uh, den här att yeah. ”this choice has consequences”. Jag fick sån jävla panik. <laughs> alltså på en gång jag hade gjort någonting, jag bara ”nej, Gud, jag kan inte göra det här”. Du vet, jag borde lämna det. Eller ska jag ändra det? Och du vet, jag, stod, jag kunde stå... Till exempel, minns du när man går in i korridoren till, där, till sitt rum? Uh -huh. Och där finns det... Jag minns inte vems rum det är, men de har sådana här små liksom ja, tavlor man kan rita på mm, utanför. Ja. Uh, och jag bara, åh, här kan jag göra någonting liksom, och bör börja gå där. Uh -huh. Och då gör hon en uh, sån peace symbol på en uh -huh. annan Ja, man, för Det stod uh -huh. något jätteelakt om den personen som bodde uh -huh. där, som någon hade ritat. Så kunde man sudda ut det. Mm, och, sen... och rita en i istället. Igen. Uh -huh. uh, och då på en gång, jag hade gjort det så, this choice has consequences. Och jag bara, du vet, poängen om man ser det. That, jag tror att man har blivit lite påverkad av, eh, av Telltale. Liksom, “She will remember that”. Uh -huh. Lite så. Och då får jag panik på en gång. Jag vet inte vad jag ska göra. Typ. <laughs> men jag känner nästan att just det här det här kommer konsekvenser, det tycker jag nästan är ännu värre än att du bara att ah, “den här personen vill kommer ihåg För det”. känns liksom så här, Bara att det står liksom att ah, men det, här, det här kommer att ske konsekvenser, här. det blir så här “men shit”. Ja, mm. då har man liksom. ändrat någonting. Man har ändrat någonting som ja. kanske inte ska ändras. Ja. Liksom. För många grejer liksom i, i Telltale, när det liksom står så här, bara, men den här personen vi kommer ihåg det, så ofta ser du ju inte det sen. Liksom. Nej. Så det är frågan vad det kommer bli här. Men mm. ska vi gå igenom lite valen som vi har gjort? Då? Absolut. Om du inte har något annat. Och, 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 jag och... kan tillägga det på slutet, har jag en grej jag vill tillägga bara. Det ja. kan jag ta på slutet. Ja, men det kan vi ta på slutet. Vi rundar av sen. Tänkte, yes. För det hände inte så mycket Det var ju liksom några stora punkter som man ville liksom träffa på. Sen så. Mm. sen så var det mycket bara emellan och liksom hälsa på alla karaktärer och sånt. Ja, och förstå hela kontexten. Mm, precis. Så, mm. så vi, går igenom, vi går igenom de stora valen först. Um, Go ahead. Sa du till rektorn att Nathan hade en, en pistol? <laughs> så här gjorde jag. Att... Jag sa till rektorn först, och sen så stod det det här fina “this will have consequences”. Och då tänkte jag så här okej, okay, vad för konsekvenser kan det här ha nu? Och då tänkte jag på någonting eh, som hade med... Eh, någonting som Någonting Jag tror det var Nathan som hade sagt det. Eller Chloe hade sagt det när, när de stod i det där rummet med, med varandra och jag stod bakom toaletterna där. Mm. Eh, att Nathan Scott... Heter han det? Nathan? Nej, inte den true Hill. Nathan Prescott. Eh, att han är så inflytelserik och han har liksom en rik familj som äger typ hela skolan. Mm. Och då tänkte jag, fuck, då äger ju han den här rektorn också. Mm. Så då spolade jag på en gång tillbaka och jag sa ingenting. Ah, tror okay. jag? Okej, okay, jag, jag sa, och jag sa, det skiter jag i. Liksom. Du gör det? Ja, jag sa, och jag bara, jag bara, det är den här personen som har gjort det. Liksom. Sen så tycker jag det är väldigt konstigt av rektorn att inte ens handla. Liksom, på del, liksom. Det är mm. jättekonstigt. Men, höll det... Alltså, Tyckte du att du gjorde rätt val, även när personen tog slut? Ja, det tycker jag. För jag. Jag har, sett, eh, jag har ju sett båda. Jag har, jag har ju spelat själv, och sen eh, mm. när jag min, sett när min man spelar också. Mm. Och då, Vi gjorde lite olika val och sådär. Eh, oj, oj. <laughs> eh, så att jag har ju sett båda. Jag menar, blir inte Chloe lite putt på dig? Om du säger det direkt då? Nej, hon var väl med typ bara, alltså, det spelar väl ingen roll eller något sånt där. Jag kommer inte ihåg. Hon sa någonting om det i alla fall, men det var liksom det var det rätt att göra. liksom. För hon sa till mig, i min, i min spelning, då, mm. när jag inte sa. Då sa hon, du har väl inte berättat för någon om det som hände? Då sa jag liksom att, ah, nej. Just, ja, då var jag så här skitstolt. Mm. Du vet, och bara, yeah, fan, Klart jag inte har berättat för någon. Liksom. Naha, jag bara, och, sen bara, och sen bara, ah, nej tur. För att nej, sen, de äger ju all, hela skolan. typ, du vet. Mm. Och jag bara, tack gud att jag inte sa det då. Aha, typ. nej, jag, jag sa typ att jag sa det Ja, för det var därför jag, jag träffade ju Nathan på... Han kom ju till parkeringen där när jag var med Warren. Och typ. Mm, just det. Han kom för dig också eller? Mm. -hmm. Ja, Okej, okay, för att han var typ skitsur och så. Ja, ja. Ha, skitpist. Uh, nej, men jag sa till rektorn. Sen att rektorn inte vill göra något. det tycker jag är liksom jättekonstigt. överhuvudtaget. Jag, jag vet inte om någon rektor skulle egentligen bete sig på det sättet. Nej, alltså, även var, om de är ägda. Ja, men eller hur. Det är ett vapen på skolan. Liksom. Hallå? Mm. Hello. Uh, ja, men så att jag, jag, sa, jag, jag sa honom. Men å andra uh, sidan så... Även om jag tycker att mitt val nu känns skitbra, liksom, mm. typ, så kan det ju betyda någonting helt annat i ja, nästa. ja, men precis. Uh, hur betedde du emot mot Victoria när hon hade blivit dränkt i målarfärg? Alltså, det var så himla roligt. Förlåt, ja. men jag skrattade jättemycket. Nej! <laughs> uh, men sen så var jag faktiskt snäll. Mm. Jag var inte elak. Jag, jag kände så här, okej, okay, om jag är elak nu mot den här tjejen som har varit “go fuck your selfie”. Mm, oh. eh, alltså gud, det är min Det var hemskt. – alltså, “Cringe worthy” säger jag bara. <laughs> – Ja, verkligen. Eh, när jag kände så här, om jag är snäll mot henne nu, då kommer det bli så här Någonting som inte borde vara. För den vanliga reaktionen är ju liksom att ja. fuck, fuck uh! liksom. Men om jag gör tvärtom, så borde det bli någonting annat. så mm. så jag tänkte. jag var um... snäll. Jag var också snäll. Jag känner att det finns liksom ingen mening med att ha något liksom agg eller någonting egentligen. egentligen. Nej. Annars, du var snäll? Ja, jag var också snäll. Egentligen, oväntat, man kunde... Jimmy. Oväntat. Vadå oväntat? <laughs> jag är en snäll person. <laughs> LOL. Uh, mm. Och sen... Och det, ja, men, och det, på tal om det valet. Det, det säger hon ju i, i slutet också. Ja. Uh -huh. Det där att... ja uh, Okej, okay, fine. But we're still not friends, typ. Ja, men precis. Jag var, mm. jag var typ bara fuck you then, liksom. Ja, men eller hur. Ja. ja. Uh, hjälpte du Kate när hon blev uh, När hon blev liksom uh, tillsagd av han uh, Daniel? Alltså, jag, jag, för en gångs skull så tänkte jag där Liksom stannade jag upp. Jag agerade inte utifrån liksom, min uh, första liksom, tanke. Mm. Utan då tänkte jag så här, okej. Okay, om jag liksom går in nu och säger ifrån, då kommer ingen veta om att jag har gjort det. Mm. Så att jag tog ett kort. Gjorde jag. Okej, okay. det gjorde jag också. Först. Det gjorde du också. Mm. Jag tog ett kort och sen så Kate, bara, tack för hjälpen. Typ. Och jag, bara, Nej, men gud. Och jag tänkte, hon är redan så här på gränsen till typ mm. spol det, det är första gången jag spolar tillbaka mitt val och gjorde om. Uh. Uh, och då, var, för jag tänkte, då har jag bildbevis. Så, så tänkte jag när jag tog kortet först. Ja, ja, exakt. Eh, jag med. Jag tänkte också Precis. Men eftersom spelet låter inte förklara för personerna vad det gör. Liksom, så då, då, då blir det så svårt. Mm. Eh, för jag, det var inte som att jag kunde gå fram och trösta henne efteråt heller. Det var typ bara, ah, tack för ingenting. Typ. Och så gick hon iväg. Så mm. ha och Så, så spårade jag tillbaka och sen så gick jag fram och eh, för det... sa och till istället. Jag är så himla irriterad, för jag tänkte inte ens på att jag kunde göra det. För att fysiska objekt du håller i, mm. det stannar ju alltid kvar. Och information också. Det, är liksom, mm. det spelar ingen roll om du spolar tillbaka, det stannar kvar. Mm. Och din egen plats, information och, och saker. Liksom. Så att, och när jag hör att du och andra har gjort det här och jag tänker att varför gjorde inte jag så? Mm. Nej, men ångrar det är är det, jag det är jättesvårt. Det är något som man måste vänja sig också För att man kan spola tillbaka, för det är något som man inte tänker på. Liksom. Nej, faktiskt inte. Liksom att jag får information och så kan jag spola tillbaka. Så ja, nu kommer jag fram och ser det här istället. Det är liksom. väldigt nytt, tror jag. Det är, mm. det är väl det. Det är väldigt nytt liksom, ja. att kunna använda på det här sättet. Så att därför får man typ kortslutning i hjärnan. Jag ja. fick det idag, tror jag. Ja. Um, och sen... Uh, tog du skulden då för att Chloes joint? Jag hittar ju stället att gömma mig på. Ja, Okej. Okay. Vart gömde du dig? Jag gick in i garderoben. Och då, då rasar ju allting. Ja. Eller hur? Då spolar man tillbaka. Och då ser man att lampan som ramlar in i garderoben och välter hyllorna kan man flytta på. Sen går man in i garderoben. Ja oh, men titta, där känner jag också att ja, där tänkte inte jag på att man kunde spåra tillbaka. Nej exakt, det blir såhär impuls jag var, typ. Man bara, jag var, och... bara såhär nej, där ramlar så bara under sängen. Och hon bara jag inte lite längre. Jag bara fuck. Och så kommer man ja. ju in liksom. Så bara, nej. Och så var ju då Chloe bara ah. Oh. Så bara nej, det här är Max joint. Jag var liksom bara såhär what? Sa hon det? Alltså? Ja, hon säger det. Hon, verkligen, alltså, hon säger det och jag blir så jag kan inte säga att det är hennes nu. Liksom. Nej. Liksom, jag, det, det sätter ju henne liksom i en dålig... Så jag, jag bara, men det är min. Liksom. Mm. Och Sen vill jag ju säga åt henne, men det går inte. Min karaktär var typ såhär, oh, I'm fine. Det <laughs> var <laughs> <laughs> typ det. Liksom, och jag bara, jaha, oh, okej. Okay. Oh fuck you God. then. Liksom. I'm fine. Ja, men typ. Oh, men gud. Nej, för jag gömde mig um, och såg jag vet inte om det hände för dig, men han slog henne. Hände Oj, det för dig? Um, nej, det hände inte. Han klappade till henne en släp i ansiktet. Och jag, jag kände att det skulle inte spela någon roll. För Man kunde välja att gå in då också. Liksom, ja, precis. När det hände så. När du stod i garderoben och liksom ja. gå fram. Typ. Men jag gjorde inte det heller, för jag kände att... Så här, nu skulle det ju bara bli ännu värre om jag går fram. Så att jag, jag stod kvar hela tiden. Eh, och Hon hade inga hard feelings alls efter det. Utan Hon bara... Hon var typ ledsen över att jag var tvungen att få uppleva det där liksom, så nära. Typ att han ja. är en shitbag, eller vad hon sa. Mm. Hon var typ mer så hon bara, ah, vad bra att du tog smällen för mig. Typ. Och jag bara, Jaha, LOL. Ja. du bara, I'm not <laughs> Ja, men, eller hur? <laughs> We're gonna Vem sa jag ville göra det ens? Liksom. Jag, ja. jag, nej, jag vet. Men det var just det. då tänkte jag, men då kommer kom ju... Alltså, vilken vettig människa som helst hade ju konfronterat henne efter det. Det är liksom Okej att jag ja. tar smällen för henne nu. Men, men då tänker jag mig så här, att spelet gjorde ett val åt dig i valet. Förstår du vad jag menar? Ja. Att liksom, att, i och med att du... Stod kvar då. Då tog det, alltså, eller ja, inte hittade garderoben. Eh, då tog, antog spelet liksom att du att du valde att ta skulden. Typ. Mm. Jo, jag vet. men Jo, jag valde att ta skulden, men det är fortfarande inte liksom ändå. Alltså, oavsett om jag tar skulden eller inte, så det, måste, liksom, det blir det inga, blir inga konsekvenser av det. liksom Från min sida till henne. liksom, Nej. Det är det jag stör mig på. För där hade liksom bara, alltså, Alltså hade det varit ett helt spel så hade man fått fråga om det. Tror jag. Förmodligen. Antagligen. Mm. Men då antar liksom Life is Strange att du, att du egentligen ska lista ut vad, vad... Om du tar ett steg framåt för ett stup, då antar spelet att du vet att du ramlar ner. Typ. Jo. jo, jag vet. Men jag, jag visste äh. att det skulle... vara skit för det. Men du ville ändå liksom, så jag tycker ändå inte att Chloe gjorde rätt för det. Liksom, att nej, nej, nej. Till mig. Och det, nej gud, det... alltså, som karaktär då, så skulle jag ju vilja liksom att man hade valet att... Liksom, att Hej, what the hell. Liksom. Mm. Uh, sen var det några mindre val som man fick göra. Jag ser väl inget intressantare här än att förutom att man kunde hitta ett graviditetstest. Mm. I vad hette hon nu? Som tillhörde en tjej som hette Dana. Dana, precis. Uh, och det var bara två procent som hade hittat det på Xbox. Jag hittade inte... Två procent som hade hittat det? Ja, precis. Jag hittade inte... Eller det stod två procent som rörde graviditetstestet. Ja, Jag hittade det inte. inte ens. Jag visste inte som att det existerade. Va? Nej, var, var... Det ligger liksom på golvet framför datorn. Ja, typ. men jag snokar inte runt i golvet. Nej, för jag, jag, jag tittade på det uh -huh. faktiskt. Jag tog upp det liksom, och då säger han liksom, men ”Vad gör du?” uh -huh. typ. uh, Och då tänkte jag bara, ”This choice will have consequences.” Ja, men det var ju så. Här, jag ville helst inte gå och titta i andra datorer och sånt heller. Liksom. Nej, men jag tänkte så här. Alltså, för då, det var en liten bit in i spelet. För då hade uh -huh. man ju fått välja det här med rektorn liksom, och det där. Så då hade jag liksom Säger, liksom. <laughs> <laughs> då hade jag tänkt på att jag kunde spola tillbaka. Så jag tänkte att ja, men nu kan jag titta på det här och sen kan jag spola tillbaka. Oh. Där hade jag en baktanke och visste om att jag kunde göra det. Oh. Så då gjorde jag det. Och då visste jag om det. Och när jag visste om det, då kunde jag eh, fråga henne. För då visste ju inte hon om. Att du alltså, visste. Ja, nej, precis. Nej. Exakt. Och då kunde jag liksom fråga henne, för hon kände sig nere över det här. Och då frågade jag liksom ”jag har hört ett rykte om dig”. Typ. Uh. Och hon bara ”vem har sagt att jag är gravid?”. Liksom. Oh, God. <laughs> mm, och jag bara ”nej, det, nej, nej, nej. Det, det är ingen som säger det”. Typ. Eller, ja, någonting sånt. Uh. Jag hörde rykten, bara jag tänkte bara att du ville veta det. Och så alltså, slutade det hela väldigt bra. Ja, men, ja, men det, Man måste lära sig det att informationen är viktigare liksom, och därför måste man lära sig att spola tillbaka. Lydia. Jag tror det. Man måste Annars var det ingenting så där som jag tror det var. Eh, men slutet då? Mm. För att det verkar liksom som hela den här grejen när man går upp till fyren med Chloe där sen så hamnar man i någon blackout och så får man ju se mm. hela den här stormen som kommer in mot typ hamnen. Eller någonting sånt. Som är i början också. Ja, ja precis. Som i början mm. också. Och vad, liksom, vad tycker du om det? Alltså, ja. Um, det jag tycker är intressant med själva slutet, det är att jag förstod varför det var uppdelat i episoder. Aha. För att varje episod är en dag. Jaha. För hon säger, hon hittar det, när man kommer upp där till fyren, så går man sakta så här igenom, och du måste använda det här rewind tool, för att liksom ta dig förbi träd som ja. faller och så, vidare och så vidare. Och så när du kommer fram upp här, så hittar du en tidning som hänger liksom där på, ja. på fyrens stängsel. Och då läser man den och då säger hon att det är en storm som kommer och den är bara fyra dagar bort. Ja, just det. Ja, precis. Och då på en gång bara pling, det är fyra avsnitt till som kommer. Ja. Så att det liksom går upp för slutet. Så, och det tyckte jag var briljant. Eh, men själva slutet, alltså, jag vet inte. Jag är inte sådär jätte, förtjust i slutet. Alltså, jag vet inte om jag tycker om hela den här grejen med storm överhuvudtaget. För att den där ser så stor ut. Så att det kändes som att det var liksom så surrealistiskt. Du vet? Det jag tror som att, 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 att det, det var... är det. Jag tror att det är en riktig inte hel... orkan. Men jag tror att den är... Alltså, ja, vad säger alltså, man? Jag undrar verkligen om, jag undrar verkligen om det är faktiskt är en storm som kommer i den kontext liksom, Att det faktiskt är en storm eller att det är något annat som händer. Att det där är bara är en metafor för någonting. Första tanken jag fick är att det är en riktigt stor onaturlig storm. Ja, och, och den här Chloes pappa har fått nys om det här. Det är därför han har övervakningskameror överallt. Plus att han har ett helt förråd med mat i garaget. Ja, ja. ja, det är mycket möjligt. Men det är det säkert inte. Men äh, min var ni hörde det först. Ja, precis. <laughs> <laughs> Men överlag så tänkte jag så här... Och Chloe liksom, men hur, hur? Hur kan det här vara sant? Liksom, nu You're tripping, you must be high, bla, bla, bla. På en gång när det börjar snöa, efter man kommer ut ur den här flashbacken. Uh -huh. Och Det är väl, det där ska ju utspela sig i ett varmt klimat, liksom, ja. överlag. Liksom. Och det, det är ju väldigt konstigt att allting slutar med liksom, att Chloe säger, “berätta allting, nu tror jag dig”, typ. Ja. Och Det känns så himla taget i luften bara. Nu tror jag dig, det snöar. Jag, jag tror dig, tjoho, det snöar jag nu med. Jag tror inte på någon för det. Liksom. Ja, men... <laughs> Nog för att vi är i Sverige. men Ja, men, ja precis. Ja, nej, men, men ja, det det... kändes lite taget. Ja. Ja, men det känns... ja, men det vet... De har inte gjort den här typen av liksom historia eller spelförelse. Det är, lite... det är inte, det är inte mm. perfekt på, på något sätt och vis. Men det ska bli intressant att se vart det urartar sig. Jag tyckte, alltså, om man säger att det där är slutet. då kan man väl säga att det var liksom som en epilog, ja. säger det, när man får se alla karaktärerna som man har, man har träffat i några sekunder. Ja. Um, och det är, där får man ju också se lite mer av dem, kan jag tycka, vad som kommer. Ja, men precis, det är liksom jag fick lite Sunset Beach-vibbar. <laughs> <laughs> det var i nåt avsnitt Va? när de typ ja, men Det var ett Beach, och var det typ att de hade kronjuveler som var typ förhäxade. Just det. Ja, och sen när hela den historien blev löst, så snöade det ju i Los Angeles. Just <laughs> och det. Och de bara, oh, ”It's a miracle”. Oh, okay, uh, ”Don't något by reference”. Ja, men det var ju typ, det var, ju typ det. det. var typ den vibben jag fick när jag såg det. Jag var så här, ba, ”Jaha, okej.” okay. um. Men jag tyckte det var, det var fin avslut. Mm. Mm. Ja, men det, ska, det, ska bli, det ska bli intressant att se vart det bär hän. Ja, för att Ja precis. Jag har ju pratat med Don'tnod och de har mycket att ge, kan jag säga. Ja, men vad bra. bra. Eh, men en, en sista grej som jag måste bara fråga dig. Såg du Easter eggs? Vadå för Easter eggs? Jag är väldigt dålig du på att så hitta sånt i spel. History. Jag är jättedålig på att hitta sånt i spel. Jag typ oh. eh, När du går in där du kunde göra peace. Eh, Pismärkare ja. på, på tavlan. Peace. Ja. Ah. Eh, där finns det ett rum. Eh, som, eh, som det står på tavlan, Redrum. Jaha. Eh, från, nu ska vi se. Shining? Nej. Jo. Jo. Men guva vad hemskt. Ju. alla lyssnar. <laughs> <Möjligt. laughs> jag måste... Nej, lite. Jag har ingen aning. Men men... Från The Shining? Jo, det är, jo, det är Shining. Okej, okay, okej. Okay. Jag har ju läst det, står, det, det. Det är ju murder baklänges. Ja, ja, ja. Eh, ja just det, det. Ja, ja. Just. Och det står ju på en dörr i Shining. Ja. Om jag minns rätt. Och den här dörren har ett visst nummer. Och det är även numret som där i Life is strange. Ja, okej. Okay, okay. Men vad trevligt. Så var det typ 430 eller något sånt där? 312 eh, kanske? Jag kommer inte ihåg. Ja, oh. någonting sånt. Mm. Eh, och Sen så har du ju även CD-album, som man kan känna igen. Och lite affischer. Eh, och sådär. Men det, det är kul att upptäcka dem själv, när man upptäcker dem också. Jag mm. kanske inte ska spoila alla. Men eh, sista grejen, musiken. Eh... Vad tyckte du? Vi, Vi har ju ganska lika musiksmak. Ja, jo, men den var helt okej. Okay. Rätt så mysigt att lyssna på liksom. Mm. Det, passar, det passar ju bra till temat om man säger så. Ja men verkligen. Och det... Jag tycker själva... Låten som allting, hela episoden avslutas med, även den som finns i trailern. Mm. Den, den tycker jag speglar hela spelet väldigt bra. Mm. Jag gillar den. Jo, men väldigt bra. Mm. Uh, men då så, då är vi klara. Ja. Det var första episoden av Life is Strange? Det blir flera. Betyg. Betyg? <laughs> Jaha, jag? är vadå? Ja, episoden. Uh, ja eller nej, eller sifferbetyg, eller vad vill du ha? Vi kan ha egna betyg. Kör vad du vill. Okej, jag kör 5 då. Av fem, okej. Jag säger tre av fem. Du sätter tre av fem? Ja, jag sätter tre av fem. Jag sätter nog... Tre och en halv. Tre och en halv. <laughs> Bara lite <laughs> så, mer. Så jag vet att om nästa... Jag har en känsla av att nästa kommer vara mer utvecklande. Jag tror fler kommer uppskatta det, ja, när de har lärt känna karaktärerna ja, mer. Det, hop, det hoppas jag verkligen att det blir. För annars, ja, för att liksom, om du fortsätter på samma spår, så kommer det bli så här... Du vet, mm. om det blir... Liksom, ja. Det finns en otrolig potential i alla fall. Ja, det fin jo, men det finns men det. det finns det. Absolut. Men då så, då så. Bra, Emma. Tack för att du ville göra det här. Ja, Fast det var du som pressade mig om det. Nej, ska jag Lol. Du tvingade mig under pistolhot. Eller Nej. Nej. Men eh, ni kan hitta oss på spesan.com Där har ni länkar till alla möjliga ställen där ni kan hitta oss också. Som YouTube, iTunes. Eh, om, du om du lyssnar på det här på någon Android-mojang, eh, Mojang. Så, så finns det feedburner. Eh, Någonting som Johan har koll på och som inte jag har koll på. Emma finns på Twitter, jag finns på Twitter. De här avsnitten läggs upp, upp, upp på loading.se. .so. Både jag och Emma skriver för loading.se. ja Yes, så du kan läsa Emmas uh, intervju med Sean Maxim på loading.se. Jajamän. De har varit med och utvecklat Spade Life is Strange och Linnea Södlund gjorde vår recension för första episoden som ni också kan läsa på loading.se. Jajamän. Precis. Tack och hej Foss. I'd Ciao. Ciao. say sunshine for everyone, but as far as I can remember, we've been migratory animals living under. Changing weather. Someday we will foresee obstacles through the blizzard. Through the of Today we will sail our uniform and leave together together Det hände ofta, jag kommer ihåg när man gick i mellanstadiet. Då var det alltid flera stycken ungar i, i klassen som hade skrivit något på, lapp, på lappen. Och sen när de skulle läsa upp det så bara, jag ser inte vad jag skrivit. Och så frågar de fröken om hjälp. Man liksom, Lol. hur? LOL. I och för sig. Är det I och för sig, det är så himla jobbigt för jag har en, eller hade en klasskamrat som ja. tog anteckningar åt mig på en föreläsning en gång. Jag bara, åh gud vad snällt, tack så jättemycket för att jag var sjuk då, eller vad ja. det var som hade hänt. Och så, så får jag de där anteckningarna och bara, jag bara kopierade liksom det som jag, jag skrev. Jag bara, men det är jättelugnt så här. Jag kunde inte förstå ett enda ord. Det såg bara ut som typ ren grekiska för mig. Jag fattade <laughs> ingenting och jag bara, tack <laughs> ja, vad gör man då? Ja, liksom. jag, bara, mm, jag vill ju liksom inte säga, eh, nej, men du förstår ingenting. Det här är oläsbart. <laughs> gör om, gör rätt. <laughs> Avgå. Tre, två, ett, go. Mm. Och så nu börjar vi och så, nej ska jag bara. <laughs> vi går så såhär bara, äh, men ingen av oss kunde göra ett bra intro så vi bara kör. <laughs> Vi <laughs> lägger in en robotröst och gör ett <laughs> intryck. <intresse, laughs> Hej och välkomna. <laughs> <laughs> Cannot compute. compute. <laughs> som med autotune-grejen som Robin la på. Ja. Åh oh, ja. Oh, gud vad, usch, vad jobbigt. Kan ni inte lägga på autotune när vi säger “Life is strange”? <laughs> <laughs> Life is strange. <laughs> <laughs>